Idag gör vi en liten avstickare från Frankrike-resan och istället så får ni följa med till Luleå där jag idag har jobbat med webbstjärnan. Och nu på kvällen skulle jag ju hitta på någonting och då gick jag iväg hit till Coop Norrbotten Arena. Det är där Luleås hockeylag spelar. I Stockholm har vi ju en annan arena och ni ska få titta nu hur det ser ut inifrån den arenan. Och det var ju hovet som vi såg inifrån, där bland annat Djurgården spelar sina matcher. Den här arenan, Coop Arena, ska ni få lite frågor om och vi ska jämföra de här två arenorna lite grann. Så gå in på filmkollen och svara på frågorna